Hallå, hallå! Hallå! Välkomna till Let's Play! Jag är på väg från mesan. Jag är hemma! Stå still! Va? Jag har hämtat lite clay, lite grann. dels till arenan och dels till golvet i våran sån där, du vet. Bångård, lada. Ja, just det. Hoppas att det räcker den här gången. Det är inte säkert. Just det, nu har de kära Duelly Gamer byggt om här, så nu gäller det att hitta hem också. Ja, men jag märkte det här förut när jag skulle gå och hämta lite clay. Jag fattar ingenting. Nej, när jag hoppade in här en gång så bara, yeah. Jag tänkte, nu har de byggt in oss. Ja, men hade de. Är det du som har gjort gången? Ja. Nej, jag trodde de hade varit snälla och liksom, ja men vi gör en ny utväg till dem. Nej. Nej, okej. De bara stänger in oss. Tack för den då. Så jag var tvungen att göra en liten gång. Ja, okej. Okay. Det var en gång och den var sandad. Det lät genuint. Nu har jag gjort... Ska vi lägga oss? Nej. Okej. Okay. Du vet, den häst här, han vill in i ladan. Vi byggde en gång. Fast han ser lite tveksam ut, för det är ju mörkt och golvet är inte färdigt. Det ser man på honom, minsann. Men... De springer lite ut och in där, hästarna. Jajamän. Nu frågan. Hur vi skulle göra med ingången mitt i... Mitt i, liksom. Den skulle vara mitt i på något vänster, ja. Ja, som vi säger så här. 1, 2, 3, 4, 5. Här är mitten. 1, 2, 5. De två är mitten. Så om jag... Så här. Mojsa bort en och den. Mm. Och den. Och den. Nu kommer jag mot arenan. Så. Kom ihåg när vi går och minar nästa gång. För vi behöver ju lite resurser. Jaha, så du tar hela raden. Jag menar bara en sektion, alltså. En sån där liten soffrad, menar jag. Jaha. Jag gjorde hela sidan. Ja, jag ser det. Vad skulle vi göra en sektion för då? Ja, men så att vi sa ju att när vi kommer högst upp så ska vi ta väggen typ rakt ner sen. Så vet vi hur stor insidan blir. Jaha, men nu är jag... Jaha, du tänkte liksom... Jaha, men det går ju fort. Ja, men så att vi kan göra det på bara en sån här soffrad sen. Ja, för vi tänkte att vi ska vara på arenan idag, men vi tänkte att vi har gjort läktaren så många gånger så att vi kanske bygger upp en sån här soffrad eller en sån här sektion så högt som den ska vara. Så får vi se hur stor arenan kommer bli, typ. Ja, precis. Mm. Oj. Vad gör du? Jag måste lite fram bilden bara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mm. Ja, men det får bli typ så här bara. Så kanske man kan ha... Så lägger jag tillbaka de där andra. Okej. Men vi låtsas då. Typ så där liksom. Att det, ja. Att här kommer man ut. Men hur ska man komma upp? Jag tänkte att här, vi tar bort den där, tjup. Så att den tappar till? Nej, jag tänkte plant mm. och sen en glowstone där, som vi har gjort liksom. En glowstone i mitten där? Mm. Här, på den? Nej, här bakom. Jaha, du menar så? Mm. Men hur kommer man upp på den här? Får gå lite snett så här. Dunk. Ja, herregud. Det klarar man väl, eller? Ja, men det löser sig. Mm.
Okej, ja, men då så. Men då kör jag vidare då. Ja, men hur ska det se ut nu då? Jo, nu måste vi ju göra som vi har gjort här ju. Ska det vara exakt lika? Det skulle vara lite sådana här VIP-bås och grejer. Ja, fast de är göra... väl på själva det mellanrummet liksom. Ja, fast det blir liksom ingen... Det blir liksom ingen gång man kan gå på. Så om man ska... Eller jo, det måste vi nästan ha på något sätt så att man kan komma till den. Förstår du? Va? Nej, men jag tänkte på den här VIP-båsen. Mm. Fast de kan vi kanske bara ha på kortsidan. Ja, det kan vi ha. Ja, fast det, man måste ju ändå ha det där mellanrummet emellan. Sen får man ju liksom göra rum utav det. Jo, hur men om det är här? Rum, om det är rum ända ut liksom hit. Mm. Då, hur ska man då komma till de övre läktarna? Ja, men vi får ju ha typ så här 8 våningar liksom. Va? På insidan, under trapporna. Du menar som att man går... Nej. Som man går... Nej, jag fattar inte. Ja, som man går uppifrån. Nej, men liksom... Nu låtsas vi att vi är under trapporna. Bakom trapporna. Och sen går man upp till en våning. Vilket första våningen blir ju... Mellanrummet vi har gjort mellan de två sektionerna. Mm. Oj. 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 Nästa våning får ju bli här. Ja, på insidan, ja. Ja. Jo, men jag tänkte så här. Kolla här nu. Och nästa våning får ju vara längst upp här. Ja, men här, om vi bygger ut en sån här... gång här som vi gjorde nere. Tre ut här eller någonting. Mm. Då kommer det ju vara sån här VIP-bås. VIP-båsen kommer ju sluta precis här. För annars ser man ju ingenting. De kan ju inte vara innanför där. Där affären. Nej, men då får det ju vara en gång bakom. Så man kommer ju liksom... Så man kommer ner... Inifrån. Man kan ju inte komma till VIP-båsen genom läktaren. Nej, här. Nej, inte till VIP-båsen. Men till själva läktaren. Sen. Den övre ja, läktaren. Ja, men de kommer man ju... Den övre läktaren. Likadant som här. I mitten liksom. Okej, okay, jag förstår. Jag förstår. Ja. Mm. Har du någon sån där material då? Nej. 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 Vad är det jag ska ha? Ja, det är ju sån där... Men först och främst... Just det, jag måste ha finsten. Vi ska ha den där bricks, stone bricks. Stone bricks och finsten. Vad ska du ha finsten till? Eller menar slabs? Pelarna. Ja, slabs ja. Ja, men det är väl gjort av det? Ja, jamen, men det är stone bricks med, vet du. Det är sen gammalt. Det finns i ugnskistorna. Mm, jag ska bara sitta lite mer på bränning som jag hittade här. Varför brinner det inte mer? Kanske slut på kol. Jajamän. Jag la lite kol i någon kista. Mm. Då ska vi se. Vart börjar nästa läktare? Det är det som är frågan. Ja, vi får göra en sektion här bara. Så du behöver inte ta så mycket. För vi ska bara göra en sektion idag. Så det behöver inte alls mycket. Nej. Jo, jag tänkte säga det. Nästa gång vi går och minar. För vi behöver ju resurser. Oh. Oj. Då. Kom ihåg att vi ska ta med oss en sån här... klippare. Ursäkta. Shears. Kom ihåg det. Du lyssnar inte alls, va? Nej. Men jag har en sån. Ja, men... Eller vad?
Inte nu. Nästa gång vi går och minar. Ja, vad ska vi ha det? För då ska vi försöka hitta en sån här... Du har tagit mina ender pearls. Vilka? Mina ender pearls. Nej. De låg i en låda här. Nej, jag har inte rört dem. Jo. Nej. Jo. Nej, jag tog de sista borta därifrån och jag har bara tre kvar. Men de ligger ju inte här. Nej, men då har de väl teleporterat sig iväg. De tog med sig kistan också. Kom upp nu, vad gör du? Material. Ja, men du behöver ju jättelite bara. Nej. Jo, för vi ska bara göra en sektion. Jaha. Jaha. Mossa, mossa. Det gick ingen vidare. Birerepepeu, reperepepepeu. Oh, det var nätt jag ramlade ner i hörlet. End hörl. End hörl. Nu är jag trött på så här att vänta. Men jag är på väg. Varför ser det så konstigt ut? Gud vad konstigt det ser ut. Okej, ni är här. Mm. Och då gjorde vi rakt ut med stone bricks. Mm. Fyra gjorde vi, va? Ut. Eller gjorde vi bara tre? Ja, tre. Lugnade vi oss med. Tre tog vi. Ja, tre gjorde vi. Mm. Men ta en session här bara då. Den här blir bra. Mm. Tog du med glowstone? Här gör det du. Nej, jag tog inte med mig glowstone. Och sen gjorde vi pelarna precis där, va? Ja, vi tar den här sessionen. Den blir ju stor, men det gör inget. Det är bra. Ja, just det. Vi borde göra åt andra hållet. Då får vi två sidor. Ja, fast vi borde ju göra andra hållet. Alltså? Mellan trapporna liksom. Trapp till trapp. Gör det. Okej. Varför? Jag vet inte. Känns bra. Mm, jag tänkte att om vi gör skönet där så får vi två sidor. Så vi vet hur stor den kommer bli. Ja, jo. Gör det då. Jag håller på med det. Gör det. Det blir bra. Men har du mer sån här strömbricks då? För det kommer inte räcka. Ja, jag har ett par stackar till. Hur är det vi gjorde sen då? Så gjorde vi tak. Fast bara. Vi gjorde tak, ja. Med slabs, va? Så här. Vi gjorde ju... Och sen över, va? Så att det stack ut. Ja, det ska sticka ut lite, ja. Men... Vi gör väl likadant, eller? Eller? Ska det vara på något annat sätt? Nu behöver vi mer sån där. Nej, vi gör likadant. Men alltså... Två till behöver jag. Ska jag ut två härifrån? Eller bara en? Så liksom. Nej, den måste ut. Jag kan kolla. Den ska ut... Från pelaren, det är en på pelaren. Mm. Och så två ut. Två ut? Ja. Mm. Så ja. Så? Ja. Mm, här. Och det där ska ju vara glowstone i pelaren också sen. Mm, jag glömde det. Och jag har inga ender pearls så jag orkar inte springa fram och tillbaka. Jag gör bara dit. Det får räcka så länge. Ja. Mm. Ja, men då gör vi den här sessionen här då. Sune. Ja, jag har kollat lite på Sunes jul nu. Det är ju fantastiskt bra. Men varför tittar du på den nu? Ja, varför inte? Då börjar jag på... Den längst in här ska läktaren börja, va? Uh-oh. Så ska den börja.
Det låter som det är paus. Det är paus. Ja, men vi gör så här. Nu är det paus. När vi kommer tillbaka så har vi bara byggt upp den här, den här sektionen så hög som den ska vara. Bara just den här sektionen. Så vet vi hur långt ut arenan kommer gå. Ja, precis. Okej, strax tillbaka. Okej. Hej, ciao. Hej. Tillbaka. Hello. Nu har vi byggt upp lite grann på tredje lagret där, fast vi inte är klara med andra lagret. Herregud. Ja, så här högt kommer det bli, allt som allt. Det blir väl bra. Hur vågar du vara där uppe? Men sluta! Gott folk, vi tänkte så här. Vi ska åka på färgprovning för att bestämma vad vi ska ha för färg på arenan helt enkelt. Alltså utsidan, väggen. Jag har ett litet förslag som jag tror, men som jag inte vet. Men vi ska åka på färgprovning. Som inte låter bra, men... Nej, precis. Jag ska bara lägga av mig lite så jag kan samla på mig lite. Ja, men jag går och hämtar lite mat så länge, för det måste jag ha på vår resa. För att färgprovningen äger rum i mesan. Så vi måste ta oss dit, men ta det lugnt. Vi ska klippa bort tågfärden. Ja, jag tar med lite facklor. Är det våran fågelskrämma? Oj. Så. Nu tar jag allt vete där och ser jag bröd. Måste göra fler sådana flaggor, ma? Ja, det måste finnas ett bortalag också. Undrar vart den andra... Vad döpte vi våra Iron Man till? Humle och Dumle, nej. Nej. Muppen. Muppen och Tuppen, nej. Fuppen. Nej, oj. Fluppen. Nej. Ja. Nej, jag kommer inte ihåg. Nej, inte heller. Men en är borta i alla fall. Det var den jag skulle komma fram till. Den är ju det. Eller, jag tror inte den är borta. Jag tror att han vandrar någon annanstans. Tror du? Ja. Eller som dött, men jag har inte sett att det har legat något järn och rosor på marken när jag kommit in. Nej. Nej. Det är sant. Okej. Var beredd med klockan, för här klipper jag så syns vi i mesan. Okej, jag trycker på paus. Tillbaka! Oj, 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 jag blir anfallen direkt. Ner i vattnet. Skölj av dig. Kom hit. Kom hit. Shit, vad rädd jag vart. Håller det på att bli morgon? Nej, det håller på att bli natt. Ja, jag tycker att vi väntar och sover. Ja, det kan vi göra. Ska vi se om vi hittar den där färgen då? Mm. Jag ska visa sen vart jag var och grävde. Okay. Wah! Men hur kan det vara så jädra mycket monster om det har varit dag hela dagen? Det har varit dag hela dagen. Ja, men du förstår vad jag menar. Aristoteles. Mhm. Alldeles strax. Nu! Uh-oh. Den enda man här med en kaktus. Det gick bra. Japp. Okay, jag var här borta. Jaha. Följ med mig. Okej. Biriripipiu. Biriripipiu. Tänk om inte den färgen finns här. Den finns ju creative. Det vore ju lustigt om den inte finns, men... Det känns ju som att det är det här man ser som finns. Jag var här uppe. För är det de här lagren som man ser på utsidan nu som man... Som finns, eller? Här gick jag in. Här är min ingång. Ja, det känns ju lite som det, va? Vi kan ju kolla på deras. Nej, de har byggt i olika lager. Vart gick du in? Här. Jaha, oj, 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 vad du har grävt. Mm. Men då ska vi se då. Jag ska bara gräva ner mig en gång och se. Hoppas att jag inte faller ner i döden här. Nu gör jag den här Minecraft-synden. Mhm.
Verkar bara finnas de där två lagren. Ja, för nu kom det sten. Ja, då är det kört. Är det där, va? Ja, det tror jag. Men jag vill ha den för... Det kan inte vara så att vi måste... Det kan inte vara så att vi måste... Vad heter det? Färja. Färja själva, för då, det går inte. Så mycket som vi behöver. Vilket lager finns där då? Men det verkar som det bara är de här. Oh, här är det lava. Vart är deras såna här? Här är deras lilla grej här. Varför finns inte alla färger? Det är väl dumt. Väldigt dumt. Ja, det är det där. Suck och bäver. Men hur färger man till det här då? Om det är ju kaktus och... vad heter det? Man fattar hur många vi behöver. Ja, exakt. Det går inte. Nej, vi måste ta någon som finns. Men hur får man tag i den då? Cyan Harden Clay tror jag den heter. Jag kan bara visa hur den ser ut. Ja, jag går in här och söker. Nej, men jag ska bara ta upp den här. Så här ser den ut. Och den var faktiskt snygg. Visst, asnygg. Det var den faktiskt. Cyan Stained Clay. Ska jag kasta ut henne för vi får inte fuska. Men visst är den fin? Den var faktiskt jättefin. Men... Någon sån har vi inte sett här, va? Nej. Googla lite snabbt. Lapis och kaktus. Nej, men googla om det så här växer i mesa. Okej, vänta då. Ska jag kolla lite här, men det ser ju inte ut. Jag har nog inte sett den i mesa någon gång. Kaktusfarm kan man säkert göra en väldigt smidigt, men lapis. Det går liksom inte. Nej, men det har vi väl, eller? Kanske inte tillräckligt dock. Nej, långt ifrån tillräckligt. Långt, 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 långt. Läktsam. Ser kört ut. Nu ska vi se. Mine. I så fall skulle det vara att den växer högre upp och jag hittar inget berg som är högre. Mesa. Du kanske kan söka på Cyan Stained Clay. Varför heter den Harden Clay? Ja, jag tror det var vad som hände nu. Let's see. Vadå? Här kommer en reklam. Fattar ingenting. Reklam? Kollar du på Youtube eller? Nej. Nej, jag hittar ingenting som är större. Eller högre. Satan! Vilken är den näst bästa färgen då? Åh, den hade ju varit så snygg. Och alla andra hade varit jättetråkiga. Åh, en ravin. Inte ens i ravinen finns den med. Nej, jag tror inte den finns med, ser du.
Är det så, sa du? Satan! Varför just den vi vill ha finns inte? Eller finns den i botten eller någonting? Kan du googla så här Mesa Layers eller någonting? Kanske finns någon sån här checkbild så när de säger vilka, den här nivån spanar rött på, den här nivån spanar orange på. Und so weiter. Gud, jag önskar att jag hade två skärmar ibland. Säg vad du gör. Jag letar. Jag ska ta med lite sån här och se om det går att färga sån. Den som heter Harden Clay bara. Annars får vi ta den här fula skiten. Ljusgrå typ. Den är tokful. Prata med mig. Jag vet inte riktigt vad jag ska söka på. Gick det inte att söka på Mesa Layers? Där då. Du, de är inte så dumma här, du. Vilka? Duel the Gaming. Varför? De har en enderkäst här. Ja. Det är bra. Det är bra skit. Det är mycket bra. Nu ska jag ösla min sista enderpärla här. Näst sista. Jag men missade ödlar också. Inte den då. Säg inte att den går för långt. Ja, det gick bra. Åh, de har massa enderpärlor där i. Nej, ta inte. Nej. Jag ska bara kolla vad det är i kisterna. Tomma! Nej, jag fattar inte. Nej, nej. Då får vi lägga upp den tanken då. Och ull är också bara ge upp. Det måste bli sten då. Gud, så tråkigt. Du kan inte ha sten. Det kan inte se ut som en sten. Du måste vara clay, en annan clay måste vara i så fall. Och då är det ju bara ljusgrå som finns. Hur fult den blir. Det kommer ju se ut som en jädra betongbyggnad. Ja, man får mycket den med lite annat gött, men... Men... Ja, det blir inte lika vackert som jag hade tänkt. Och vi kan inte färga. Det kommer inte gå, eller? Kan man färga sån här, den som heter Harden Clay bara? Som inte har någon färg? Nej, provade vi inte då? Nej, vi provade väl med en färg och så färgade om den, eller? Gjorde inte det? Vi kan prova det lite snabbt. Okej. Okay. Mm. Jag ber mig hemåt igen. Jo, man kan färga det. Testar du vad? Hur vet du det? Jag såg det på Wikin. Ja, du kan färga Harden Clay. Ja. Om då tar vi med oss lite sånt då. Ja. Fast det går inte att hålla på. Nej, det går inte. Va? Jo. Ja, men jag fattar, vi får gå och mina lapis i typ 3 år. Ja. Det börjar bli mörkt. Ja. Dessutom. Det går inte att hålla på. Hur mycket är det kvar av inspelningen? 57 sekunder. Okej. Okay. Då öser vi ut en fråga till tittarna då. Vad tycker ni vi ska ha som utsida på arenan alltså? Ull går ju inte för vi, då, man, nej, det blir för mycket. Sten är bara fult. Det måste nästan vara clay så vi får gå hit och hugga liksom. Mm. Den cyan vill jag ha. Men finns det något sätt att få den förutom färgaren själv?
Ja, ni har hört våra diskussioner. Kom med tips. Det brukar ni vara bra på. Kommentera och bara ös på. Och så gillar ni, tryck en tumme upp. För alltså, vi kan ju åtminstone göra en kaktusfarm. Kaktus är nog inga problem. Nej. Det kan man säkert göra någon halvautomatisk grej också. Så att den, det är någon... Lapis enda sättet för att få blå. Ja, eller någon, det kanske finns någon blomma också, jag vet inte. Ja. Ja, vi får fundera och tittarna får fundera så får ni hjälpa oss. Okej? Okay? Oj, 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 oj. Okej? Okej. Ja, hej då! Hej då!